Det är ändå så här coolt. Fan, jag är inte så manlig så liksom. Så här. Jag är 34 år gammal. Jag fick visa lägg när jag skulle köpa en trisslott på 7-Eleven. Ja, men det är fan bedrövligt. Så här. Det är ju inte så manlig. Så jag har inte hår någonstans eller liksom sådär. Men nu när jag bytte om till den här t-shirten såg jag i spegeln här nere. Jag hade ett långt krulligt hårstrå mitt på bröstet. Långt krulligt såhär. Jag bara, yes! Hur fan vet du vad på E-Street det hände? Det var idag jag varit en karakar. Då har jag varit som en där karl, vet du. Jävlar, jag stod där nere och dansade. Jag var så jävla glad. High-five med själv i spegeln. Liksom. Jag var så jävla glad inne på toaletten. Sen tog jag mig och så här, då lossnade det. Ja, men jag är inte så manlig så här, men jag har tre väldigt manliga hobbysar här i livet. Mina tre hobbysar, det är öl, fotboll och sex. Det tragiska är att jag utövar alla tre hobbysarna ensam hemma framför tvn. Samtidigt. Men på ett annat sätt är jag också så här typiskt manlig. För jag fick ont i knä en gång. Såhär, åh vad jag ont i knä. Och så folk bara, du måste gå till doktorn. Åh fan, jag har två knä. Skitsamma, jag har två. Fick ont i öga liksom. Såhär, fan, det gör lite ont. Såhär. Ja, du måste uppsöka doktorn. Nej fan, jag har två ögon. Det går bra. Börjar få ont i njuren här bak. Här sitter den, för er som inte vet. Börjar få ont där. Alltså, såhär. Men nu måste du gå till doktorn, Jimmy, sa min sambo. Du måste gå till doktorn nu. Nu är det dags. Såhär. Nej fan, jag har två. Och så börjar jag ont liksom ner mot vänstra pungkulan. Och jag reagerar ju som vilken man som helst som vanligt. Så jag liksom bara... Aaaaaah! Aaaaaah! Det är två ambulans av cancer! Akuten! Kom in till läkaren här och liksom förklara läget. Och han säger bara så här... Ja Jimmy, då får du ta av dig byxorna och börja göra fram. Då ska vi känna efter. Och det är i det här läget jag inser att jag skulle bli en perfekt katolsk korgosse. För någonstans... Någonstans här då så inser jag att jag gör ju vad fan som helst någon i vitrock säger till mig utan att tänka efter. Ja, men, för liksom det är någonstans nu jag börjar inse att min njure sitter ju här uppe. Känna efter, ja det finns ju bara ett sätt att känna efter. Och titta bak, nej doktorn är ju inte IT. Liksom jag tänkte, hur fan det här blir, jag börjar liksom tänka så här, tittar jag bak nu då står han och tar sats, vet du. Jag står i cyklop och dyker direkt. Så men precis då när han liksom så här tar sig in i brunbjörnens grotta så att säga. Då spelar min hjärna upp Mitt i naturen från 1989. Det här specialavsnitt om hur man inseminerar kossor. Och min kropp reagerar ju bara... Så jag står bara där och blundar och bara... Så hör jag bara... Titta bak. Doktor bara... Alltså min brunhår har förvandlats till en svart hår i yttre rymden bara. Drar åt sig allt. Lossnar liksom. Konstigt ljud. Och så säger han så här... Oj, du har väldigt starka slutarmuskler. Du har väldigt starka slutarmuskler. Varför har jag reagera? Jag har aldrig fått beröm för de musklerna. Ja, gymmar ibland då. Vad fan är det man går på en maskin på gymmet för att träna? Det är så rida på en kaktus. Jävla ramma. Nu är jävla ramma. Oj, oj, oj. Ja. Det är starka slutarmuskler. Ja. Det är ju tur typ så här att jag inte varit strandraggare eller någonting. De går på Tranviken. Tja, tjejer. Tja. Skulle jag komma efter, va? Ta. Det var lite konstigt. Får inte på mig byxorna här. Inte så här det skulle gå. Min karriär. Ja. Ja, men
fan vad kul att ni var här. Ska jag prata om något annat?